Vattendragen var denna tidens motorvägar och det var naturligt att boplatser lades i anslutning till dessa, gärna på höjdryggar. Det var också här som odlingen började, främst av korn och vete. Nu besöker vi Finnestorp i Larv. Här har utgrävningarna avslöjat en krigsofferplats med få motstycken i övriga landet. I romerska kröniker omtalas den germanska seden som bestod i att man offrade motståndarens vapenutrustning till gudarna. Kanske är fynden som kommit i dagen i Finnestorp lämningar efter kampen om makten i landskapet. Jag tror att vi står vid en helig plats. Den ser rätt alldaglig ut när vi står här idag och tittar det här småregnar. Men för 1500 år sedan så var den heligaste platsen i Västergötland. Just att det ligger vid vatten så här, kan det ha någonting med saken att göra? Ja, dels att den ligger vid vatten, det är helt rätt alltså. Det finns många teorier kring varför man offrar i de här sankmarkerna eller i vatten. Men vi kan se att det är ett genomgående drag. Det är en förklaring varför det är här. Den andra förklaringen som brukar föras fram är att det ligger på vad vi kallar för neutral mark. Och med det menas att den ligger mellan, i det fallet, tre härader och tre socknar. Så det finns ingen bestämd ett som har hävdande rätt över det här området. Här kan alla samlas från hela Västergötland. Många säger att det har hittats unika saker här som romerska svärd och sånt. Mm. Stämmer det och vad kan det komma sig? Och det är givetvis helt rätt. Det är en speciell typ av svärd som kallas för spata. Det är ett tvegat svärd, alltså när det är vassa klingor på båda hållen. Och det är ett ryttarsvärd som man använder då när man slåss från hästen. Då undrar vi till sist nu vad det kommer sig att du har valt att jobba just på den här platsen. Därför att jag tror att det är väldigt få av arkeologerna i Västsverige som har förstått den enorma betydelse som Finnestorp kan bidra med när det gäller Sveriges tolkning av Sveriges historia. Vi har bara putsat lite på toppen av isberg. Till det mest oväntade föremål som dyker upp här. Här är ett spänne. Ett spänne som har sett att på svärdshänget, alltså det här bältet som har gått över axeln som sen svärdet sin tur har hängt i. Den här remmen har då haft ett spänne för att hålla fast det här bältet. Och man kan säga att den består av tre delar. En platta, det ena delen av remmen har setat. En bygel och vad som på fackspråk kallas för en torn. En alltså en sticka. Och den har som funktion att man stoppar in remmen här. Och sen stoppar man in den här tornen som heter i hålet. Och på andra sidan så ser vi ett manshuvud skulpterat. Vi ser hans näsa, vi ser hans mun. Vi ser hans välfriserade hår. Vi kan se att han har mustasch. Och på kinden har han tre stycken inpunsade ringar. Jag kan återkomma till honom lite senare. Sen ser vi bygeln, då kan vi se då att det är, ser ut som ormar som biter in emot honom. Och på den här plattan så ser vi fyra stycken fåglar med böjda näbbar. Och på deras kroppar finns det också inpunsade ringar. Alla de här elementen, alltså de här symbolerna, känner vi igen. Fast på ett helt andra föremål. Och de kallas för brakteater. Fick en slags medaljonger som delas ut bland, kan man säga, kungar och småkungar över hela Norden och norra Europa. Och vad som finns avbildade på dem är Odin på sin häst, hans fåglar och Odin själv.